Tjena, välkommen till livet med husvagn och husbil. Idag har vi hittat en grym plats, alltså fricamping. Det är magiskt. Vi ska få se en liten titt här nu. Häng med. Jag har inte hunnit sätta upp södben och sånt, men det tar vi sen. Ja, 48 timmar får vi stå här. Sandvika. Ja, det var en magisk väg hit. Det var inte det roligaste vägen, men ja, man kunde knappt möta en moppe liksom på vägen. Så det, ja, sonen håller på att ta upp den. Eller ställer på grillplatsen. Grusväg. Väldigt bred grusväg. Om man jämför med vad vi åkte med nyss. Ja. Vi tar en titt. Häng med. Det är faktiskt underbart. Tyst. Så har vi två bajemajer i skogen. Så hade vi en liten badplats. Det tar vi tillbaka vägen. Det här är i Malingsbo i skogarna någonstans. Där har vi två bajemajer. Jag gissar på att det är lite halvkyligt. Grillplatsen. Vi måste känna på vattnet till. Och klart. Ja, men det var inte så jävla kallt alltså. Jag blev bad här. Skyssat alltså. Det var en annan liten väg. Solen bara gassar. Perfekt för solpanelen. Nu ska vi se vad står på skylten. Malingsbosjön. Ja, fiskekort, så att man inte fiskar idag. Här fanns en strand också precis ovanför vagnen. Ja, det ser inte så jättetrevligt ut. Ja, får vi se hur det här blir. Den här. Dagen och natten. Men det blir himla mysigt. Det är min minsta son. Det är storstadssyndromet. Muttipicka. Hur går det? Perfekt. Har det gått så syns vi snart.
småvägar kan man säga. Välkommen till livet med husvagn och husbil. Då har vi på fricamping i Sandvika vid Malingsbo-skogarna i det området. Väldigt vackert här. När vi kom idag så var det tomt. Nu kommer det lite bilar till. En husvagn och en husbil, eller två husbilar som står bredvid oss. Men det gör ju ingenting. Det har varit soligt och regnigt idag. Nu skiner solen i alla fall, så det är skönt. Det är skönt. Nu sitter vi ute och ska käka middag. Så det sista ska göras innan jag lägger ut det här ikväll. Det är bra surf här, i alla fall. I alla fall med Telia. Så det är skönt. Så har vi fullt kräm på batteriet. Det är skönt. Men då hörs vi sen. Tjingeling.